Hej och välkommen. Idag kör vi studsgrej. Vad heter det? Studsmatta. Om ni undrar vem det där är så heter han Anton. Hej. Ja. Jag är jävligt kung på studsmatta. Kolla! Woo! Och ikväll ska vi ha ett stort fett lam. Vi har fixat två skärmar i morgon. Vi ska få se. Vänta, nu ska jag fram. Nej, jag har fram. Han kallar andra på fötter. Inte varje gång, men den här gången kommer han göra det. Bra, det är klart. Ja, men... Kan du dra på en släng av mos? Ni kommer få se mycket av den här jävla lån. Ja, ni kommer få se ungefär en kvarts video. Den förra videon som lade ut, om den klipps så skriv... hashtagga... Idioter. Ja, skriv hashtag idioter. Om det klipptes för er. Om ni inte gjorde det, om ni fick se hela slutet, då skriver ni hashtag kung. Så kommer det. Gilla gärna videon, en stor fet tumme upp. Vad så nu? Vi tänkte bara uppdatera det, så ni får veta att det finns. Nej, men vi hoppar inte stött om att vi kör vad skottet vi drar. Ja, vi drar. Vi ses sen. Hej, nu är vi tillbaka. Och nu sitter vi oss i... Vi sitter oss i mina gungor. Och vi kanske kommer få se någon när vi cyklar. Med cykeln, eller hur? Kanske. Alltså framför och styra. Och ni ska få se när vi sitter och äter cheeseburger. Nej, vad fan blir det? Eller McDonalds. Ja, McDonalds hamburgare. Och det ska vi äta utomhus. Tror jag. Om vi får. Vi sitter på det där minibordet där borta. Ja, ni ser att det är någonting här. Får se om jag kan zooma in. Nej, jag kunde inte zooma in. Men ni ser, ni ser att det är typ ett paraply på bordet. Men ja, vi kommer sitta ut, så får ni se när vi äter cheeseburger. Nej, inte cheeseburger. Nej, men vad fan är det för något? Big Mac, skit. Ja, någon jävla Big Mac. Ja. Från B-klassik. Ja, så. Om du undrar vart Elias bor så bor på Anna. Ja, det är du. Ja, jag vet. Alltså, du har bott i Sundsbruk. Jag? Ja, men det är bara på andra sidan av Annebro. Ja, men det är fortfarande. Om ni är nära så kan ni komma och hälsa på. Några fans. Ja, men vi ses snart igen. Hej, nu är vi tillbaka. Nu sitter vi och äter cheeseburger. Nej! Big Mac, så heter det. Och cola. Ja, och cola. Oj. Fan, jag får inte upp min dick. Med YouTube. Vänta, YouTube, nu kommer inte ni se något. Jag kan hålla i. Ja. Nu får Anton hålla i. Ett tag så vi kan se Elias face. Ooh. Ja, jag kan ta med. Kolla, dippen är jävligt god och jävligt sig. Fokus. Nej. Vänta. Håll i den här. Och vi ses snart. Så nu är vi tillbaka. Det blev lite avbrott. Lite. Får man lite strips, man får jävla skit. Så här sist du började. Jag vet inte hur mycket ni ser nu. Men du kan lägga upp den där. Det är det jag tänkte. Nej, vänta, så. Så. Ser ni bra? Jag vet inte. Jag tror det, men låt den vara nu. Jag kan kolla. Om jag ser. Det går inte att se. Åh, jävlar, det var lågt batteri. Han filmar inte ens. Jo. Jo, det är han. Anton säger att jag inte filmar. Okej, lägg upp den igen. Hon ser säkert bra. Shit, nu sitter han i den här. Nej, det blir bra. Jättebra. Ja, men vi ses sen. Hej, nu är vi tillbaka. Är vi? Och Anton sitter. Det är 3 minuter 11. Och nu har vi ätit hamburgarna, men vi är fortfarande hungriga. Det är en fel. Magi. Alltså jag kan inte. Jag skulle kunna äta typ 2 boxar till. Nej, jag skulle kunna äta typ en och en halv. Ja, jag skulle kunna äta en cheeseburger, men en till som det här är typ Big Mac eller vad heter. Och så kan jag äta en hel, alltså strips, dricka allt. Men så kanske jag lämnar halva boxen av den andra. Alltså man äter halva, alltså stripsgrejen och halva hamburgaren och halva dricka. Ja, men det här var typ allt för den här gången. Men inte allt. Vi måste, och ikväll. Ja. Alltså vi kanske ska göra 2 challenge idag. Ja, just det, det var ju det. Kanske en, vi ska göra en på lanet. Ja. Kanske det kommer upp en till video när vi gör en till challenge.
Och det är en annorlunda. Den kommer bli nice. Ja, det får ni se nästa gång. Hur en grej kommer gå till. Och det kommer en till idag. Alltså det kommer två till idag tror vi. Ja, en till kommer komma. Men ja, kanske. Jag tror att det kommer två. Ja, kanske tre totalt med den här. Ja. Ja. Så, tack för att titta. Gilla gärna videon så ses vi i nästa episod. Och hej då.